Pool ett spel eller en leker av en poolbare. Anten tvær eller två per spel med kornøren. Og i Hesfjorden det att kallar sig 8-ball pool. Det 15 kulor. Det handlar om att skjuta antingen hela eller halva kulor och ända vid till första som är nummer 8 med mil. Ta mimers lucka är så ända så orange pool efter i färgen. Och nu är det så öppna, nu är det beatter och så börjar vi på dessa kapplingarna här. Nu håller det ordentligt extra. Nu är det så vi Føroyaleikum för fyri år. Hur är det valt det? Alltså, nu bowling vi, nu är biljard vi ösna och det är ösna ska inte vara passade. Så utast. Det är det som man kallar för pop-idrotter, ja. Det är så stolt att få att past och i att samma vi alla hin kan säga vanlig idrottargrön. Särskilt för där heter och en utåtgrön som kan bli väl näkar och för att kappa utomlands utlänningar kommer hända in. Absolut. Det kräver bara träning. Det som jag måste ta grön och du ska vänja att du ska bara strövas för att bli bättre. Och det är ju flera av oss som spelar pool som vill faktiskt röna och något annat. Så det är det vi arbetar på. Vad krävs för att vara en god poolspelare? Gårumstöver och tål och faktiskt spela nägg till att du lär bara av att spela pool.